Ja, vi står här med föreläsaren dagen, Oliver Dogo. Och så instruktören, Emmy. Hur känns det, Oliver? Ja, det känns fantastiskt bra. Alla ska få komma hit, tycker jag. Ja. Det är magiskt underlag också. Manchester. Bura säger att det är halvbra, men jag tror inte det finns något att klaga på. Nej, men det är olika nivåer på vad man tycker bra. Men jag förstår det. Det är jättebra. Hör du, bra föreläsning då. Vad kul att du kom från andra kammaren. Nej, men jag tycker det är... Såklart jättekul att träffa alla som är här. De såg intresserade och vakna ut i alla fall när jag var klar. Ja, precis. Det var helt rätt. Och skidåkningen har du åkt. Du har ju själv åkt bra också då. Ja, det är väl du som är instruktör. Du bedömer det. Du njuter av skidåkningen. Ja, men så här är, man behöver inte instruera de som njuter om inte de vill. Så är det. Det är bara att köra på. Ja. Hör du, kommer du komma fler gånger? Definitivt. Ja, vecka 7 bara. Vecka 7, ja. Då har vi Jörgen Lundgren här från Kastellund som föreläser. Då är du välkommen också. Bara anmäla sig. Hör du, får jag se någon riktigt avslutande fina åk där? Sen är det kaffe, på tår. Ja, det låter Oliver bra. Dogo, final åk. Snyggt, Oliver. Ja, Emmy. Tack för idag. Bra instruktioner. Bra jobbat. Har vi sen en på tår. Nu kommer den sista åkarna här innan vi kör på tår. Bra ut. Ses vecka 7 igen då. Hej.